Hur känns det att vara här? Ja, det är spännande för att Expressen är ju en tidning som förpliktigar, framförallt när det gäller kultursidan. Är du beredd nu? Är du beredd? Om jag betänker det är förflutna med Strömstedt, Ivar Harry, P.O. Enqvist och Enmark och flera, så är det ju den tidning som har hållit högklass genomgående när det gäller kulturen. Och det är, tror jag, mycket förtjänst i förhållande till framförallt Strömstedt som såg till att knyta upp de här författarna som Enmark och P.O. Enqvist med flera. Är det någon kulturinsats förra året som du skulle vilja uppmärksamma? Vad sa du? Är det någon kulturinsats förra året som du skulle vilja uppmärksamma? Ja, förra året, 2013. Nej, jag kan inte komma på något speciellt. Men året dessförinnan så, något år dessförinnan så var det Thomas Tranströmer som fick Nobelpriset. Så att, men inte just i fjol kan jag inte komma på något som är speciellt bemärkt. Du är författare och har skrivit många böcker och väldigt lyckad författare. Många läst dina böcker. Vad är verktygen för att, vad krävs det för att bli en lyckad författare? Hårt arbete, envetet arbete, dessutom en lust och entusiasm och lidelse på allt. Så att arbeta hårt men samtidigt ha ett ömsesidigt förhållande till läsare och lyssnare. Du blir inte författare om du inte har läsare och du blir inte talare om du inte har lyssnare. Så det är en fullständig respekt ifrån att läsarna också. Men det krävs hårt arbete. Jag har hållit på i 30 år för att skriva 32 böcker. Var föddes drömmen till att bli författare? Vad sa du? När föddes drömmen till att bli författare? Jag höll på att skriva i 12-13 år innan jag debuterade. Jag debuterade relativt sent, den 25 oktober 1983. Så jag var 34 år när jag debuterade. Så att, jag behövde lång startsträcka. Jag var inte så brådmogen som Stig Dagerman som jag skrivit en bok om, eller Per Westberg. Per Westberg debuterade när han var 15 år, 1949. Så att, jag behövde en lång startsträcka. Om du fick välja någon kultur, har du någon kulturdröm? Någonting som du skulle vilja uppfylla som du inte har gjort än? Nej, det är bara att arbeta hårt och att jag får hålla på att skriva tills jag stupar, tills jag dör. Får vi se dig på scenen som sjungande? Nej, jag har aldrig sjungit, men jag har gjort alla de största tv-produktionerna. Så jag har inga kvar att göra. Jag har gjort allt. Vad är det roligaste? Att vara författare eller att stå på scen? Ja, jag är egentligen bara författare. Jag är inte artist och kommer aldrig bli det. Men jag tycker det är roligt att bredda mig och våga göra olika handlingar som Let's Dance och Stjärna på slottet och Melodifestivalen. Man får inte vara rädd som författare. Vad har varit roligast? Vad sa du? Vad har varit roligast? Ja, det var faktiskt roligt att vara med i Melodifestivalen och det var roligt att vara med i Let's Dance och Stjärna på slottet också. Men allra roligast är att få skriva. Det sätter jag högst. Kommer du vara med i Melodifestivalen igen? Jag tror jag aldrig. Men det var roligt att vara med. Varför då? Nej, men jag är ju inte artist utan jag är ju författare. Men jag är den enda författaren som har stått på scenen i en final och skrivit egen text. Det är jag ensam om hittills i alla fall. Vad tycker du om Melodifestivalen i år? Jag har inte sett någonting. Hur kommer det sig? Nej, jag tittar nästan aldrig på Melodifestivalen. Jag har bara tittat två gånger. Vi tittar på Melodifestivalen. Melodifestivalen, två gånger. Vi tittar inte på det. Men inget ord. Jag var med i Malmö som hedersgäst. Så det var jag med. Tack så jättemycket Björn och Lida. Fortsätt trevlig kväll.